Här kommer instruktioner till modul 3. Modul 3 kommer att handla om cellen och ärftligheten, det vill säga det är meningen att du ska läsa BIOS 2. Sen kommer det att finnas uppgifter som har att göra endera med cellen eller sen med cellens ämnesomsättning och olika reaktioner som sker i cellen eller sen ärftlighet och korsningsuppgifter. Och då väljer du igen 3 uppgifter eller 6 uppgifter beroende på hur du vill avlägga kursen. Deadline är den 29 juni. Men det har kommit ganska mycket frågor om det här deadlinen. Och det är inte något absolut datum. Det är så att de här uppgifterna kommer att dyka upp här med 2 veckors mellanrum. Och jag ser ju helst förstås att alla lämnar in vid deadline. Men att jag förstår att ni har resor och ni har sommarjobb och mycket annat som ni håller på med. Så att man lämnar in när man har fått det gjort. Så det viktigaste är att läsa och jobba i sin egen takt. Inte det att man håller deadlinen. Och sen sist och slutligen så finns den slutliga deadlinen sen 23 augusti när kursen slutar. Och sen i september förstås när skrivningarna är. Så att det är ju det som vi siktar på. Sen finns det här, under den här filmen så finns det en sån här formulär. Där du jättegärna får säga vad som blev oklart i modul 2. Vad du inte förstod. Och jag tänkte att jag skulle göra lite repetitionsfilmer eller söka fram några texter där man kan läsa om det här. Från tidigare vet jag så att kapitel 8 åtminstone säkert borde repeteras lite och sen de här olika typerna av urval. Men att om det är annat du önskar dig så är det bara att höra av sig. Så framöver också så kommer det alltid vara, sen när jag har läst igenom era svar från modul 2 eller modul 3 så kommer jag sen att titta lite på vilka saker har varit svåra och vad som behöver repeteras ännu extra mycket. Så vi kommer emellanåt att gå tillbaka till de här tidigare modulerna och tidigare kurserna. Sen en väldigt viktig sak, nämligen alla e-postadresser som slutar på edu.grankulla.fi så har slutat fungera på grund av en teknisk uppdatering för tillfället. Så om du har lämnat in modul 2 på den adressen så har jag antagligen inte fått den. Så jag ber dig nu att skicka in modul 2 på nytt till evi.karpioki@gmail.com. Och sen hoppas ni alla har fått era mappar och hitta era mappar. Där finns också ett sånt dokument med feedback där det kommer att dyka upp feedback på det som ni har gjort tidigare. Och förstås om ni har delat ett dokument eller skickat det på e-post kommer jag att kommentera också i det dokumentet. Ni får också jättegärna ställa frågor annars. Det är många som har skickat bra frågor och hoppeligen också hitta svar på de här frågorna. Så nu 2 veckor framöver tar du fram BIOS 2 och jobbar med uppgifterna. Jobba flitigt!